är ansvarig för Innovation Park som ni nu är och hälsar på här på. Och jättekul att det är så många här nu på morgonen redan. Jag har fått chansen att inleda lite grann och berätta lite grann om Innovation Park, och då vill jag gärna att alla Karin och Patrik också finns med här så vi kan göra en presentation tillsammans om vad vi gör och vad Innovation Park är för någonting. Vi definierar det som att det är en plats där människor som är sugna på förändring och nyfikna på innovation kan vara tillsammans. En mötesplats, precis som vi håller på med just nu. Men det är också en landningsplats för företag i utveckling. Och vi är noga med den här definitionen med skillnaden därpå, för det är inte något kontorshotell ni är, utan det är en levande miljö där vi jobbar med interaktion och innovation. Innovation, ja, hur svårt kan det där vara? Ja, vi har ju upptäckt att det kan vara görsvårt och det kan också vara jättelätt. Det beror ju lite grann på från vilken sida man tittar på det här, men det är väldigt ofta som man krånglar till saker och ting i tillvaron, och när vi pratar om innovation och människor som ska komma med idéer och jobba med sina idéer, så bygger man ofta ganska höga trösklar att det ska vara riktigt, riktigt svårt, ungefär som så här. Men i vår definition av innovation är helt enkelt en lösning på ett problem. Det behöver inte vara svårare än så faktiskt. Och då sätter ju tankebanorna igång på ett helt annat sätt. Och det som handlar om problemlösning är ju, kan man ju jobba från två håll. Antingen så har man ett problem som man löser, det brukar ju ofta vara den enkla vägen. Och sen så brukar det ju vara den krångliga vägen, och den är ju inte så vanlig heller. Och det är ju att man börjar med en lösning och sen måste man hitta problemet. Och de där klassikerna har ni hört hur många gånger som helst om Henry Ford och hans att sätta en motor på en hästvagn så blir det en bil då. Men om ingen har sett en bil så är det lite svårt då att sälja in det där. Och då frågar folk efter en snabbare häst, och det fick man väl till slut då, fast kanske inte på det viset man trodde. Om vi flyttar fram i lite modern tid istället och tittar på vad är innovation? Ja, framförallt, det behöver inte vara en produkt. Det kan vara en tjänst. Det kan vara ett nytt sätt att organisera sig på. Det kan vara så otroligt mycket mer lösningar på problem än det är om man bara tänker sig en fysisk produkt. Uber är ju ett sånt Uber-exempel på det, kan man säga. Ett taxibolag som inte har några taxibilar, det måste ju vara en fantastisk konkurrensfördel. Vi har ju Airbnb som handlar om boende istället, och då är det hotellverksamhet utan hotell. Så att man har kostnader för fastigheter och grejer. Men det som är kul med Uber, det är också det att det handlar ju om att erbjuda en tjänst att ta någon från punkt A till punkt B. Utan kanske behöva stå i den där kön då. Om man kommer ut från flyget och ska stå som nummer 200 i den där kön, det är inte så kul. Men det är också ett nytt sätt att organisera sig på. För det innebär ju att människor som har tillgång till Uber kan organisera sig för att hämta dig och köra dig till en annan punkt, eftersom man ändå ska dit. Så det är ett annat sätt att organisera både sig själv och en hel företagsverksamhet och en företagskultur. När vi nu har sagt det om innovation, så kan vi då titta på vad är då Innovation Park och vad gör vi här egentligen? Vi tänkte att vi skulle gå igenom det lite snabbt. Vårt uppdrag, det är att medverka till att fler startar företag i vår region. Och det låter ju både svårt och enkelt, eller hur? Det här är ju naturligtvis en självklarhet, men det är ibland man glömmer av det där. Det handlar om människor, det är det vi måste tänka på hela tiden. Och som ni ju vet så är vi ju allihopa olika, och därför så har vi olika behov. Och de behoven kan inte då vara en enda lösning, utan alla olika människor har sina behov som man kan få tillfredsställda i Innovation Park, och då måste man ha ett brett anslag och låga tröskelvärden för att komma in. Och när vi då jobbar med innovation och idéer, det handlar ju om förflyttning och ta ens tankar från en punkt till en annan. Det handlar om att förändra människor i vardagen från att göra på ett sätt till att göra på ett annat sätt. Patrik här till exempel håller nu på och möckar med någonting som man skulle kunna tro var innovation. Han försöker att förflytta en högtalare på ett sätt till ett annat. Det är väldigt spännande det där.
Det var väldigt krångligt. Det var det. Så att förflytta sig, det är ju nästan det enklaste man kan göra, va? Det kan man göra genom att gå och cykla, åka bil, åka buss, åka järnväg, men man ska förflytta sig. Tanken kan ju också vara det absolut svåraste vi kan göra. Det brukar ju låta sådär att man säger, ja men det där har vi prövat för 50 år sedan. Det där funkar aldrig, det vet vi, och jag har det ju så tryggt och bra när jag har det, så varför ska jag ändra på mig? Så det här med förflyttning kan vara besvärligt. Vi håller på att jobba med förflyttningar på andra sätt. Då kommer Anna-Karin berätta lite grann om det. Ja, jag och Patrik kommer berätta om några möteskoncept som vi har här. För det är just det vi är intresserade av, hur folk möts för att få den här tankeförflyttningen. Och det tror vi är i det informella. I det informella samtalet, det lekfulla, där man inte vet vad som ska hända. Det är det vi har framför oss när vi jobbar med olika möteskoncept. Och Start Club är ett sånt, det är ganska nytt. Det är en miljö här borta, ni kan gå och titta på det sen. Där människor som har en idé kan vara och finnas i det här sammanhanget. Alltså i tidigt skede, det spelar ingen roll vad det är för idé, det struntar vi alldeles helt. Vi har inga värderingar, det behöver inte ens bli ett företag. Men att man har, att man blir boostad för att jobba med sin idé så att det blir någonting. För det är ganska många, det är mycket som ska göras för att det ska bli någonting. Och då är det viktigt att träffa folk, att prata om sin idé, att pitcha alltså. Och träffa olika människor, få olika kompisar och olika perspektiv. Kostar 100 spänn i månaden. Och det är kaffe och fredagsfrukost och torsdagsfika och alla aktiviteter vi har här. Så det är bara att rekommendera. Ni kanske själva har en idé. Ja, nu ska vi se. Det är jag som... Ett annat möteskoncept är Bolla som vi kör här i Koffis varje onsdag klockan 11. Och det är också informellt. Närvaro. Man kan vara bollägare eller bollflack. En bollägare anmäler det till oss här. Bollplanket bara slår sig ner, så vi vet aldrig vilka som blir bollplank. Och då är tanken är att alla har ett problem och det är viktigt att visa det och berätta om det. För då får man så mycket inspel och man tar hjälp av andra. Så att andra också vågar göra det. Så man pitchar sitt problem. Det här gör jag. Det här vill jag hjälp med. Och sen sätter det igång. Ett helt informellt samtal. Och det är väldigt fokuserat. Och ofta blir det väldigt bra lösningar. Man tror att man har, det här ska jag göra. Och så går man ur lite bollat så gör man det här istället. Så vem som helst får ha en kan komma hit och ha ett problem på bollplank på att slå sig ner. Så ni är välkomna klockan 11 varje onsdag. Är det någon mer som berättar om det? Nej, det är väl mest att det är designat så att det tar, om man har mycket att göra, vilket vi alla har, så det enda man förbinder sig som bollplank är att man är med i 15 minuter så får man gå. Tycker man det är jättespännande och viktigt, och stannar man kvar. Och ibland blir det en lunch till och med. Men själva, ja, det är 15 minuter som man förbinder sig egentligen. Men det är nästan ingen som går. Alla sitter kvar för det blir så spännande. Sen har vi upp som vi gör inte så ofta som bolla. Någon gång varje termin. Upp är också där vi leker med det informella och det formella, ska jag säga. Så här kommer man, eller det egentligen börjar med inbjudningsförfarandet. Vi bjuder in i andras nätverk, så vi vet inte då heller vilka som kommer. Att vi har en frågeställning och så ringer vi till någon. Kan du bjuda in någon som du tycker kan vara med här? Och så händer det. Det är väldigt viktigt. Och så har vi en som äger ett problem
som vill ha en lösning, och det är ganska angelägna problem har det varit. Sist vi hade det så var det lantbruket som var här, LRF, som har problem med att jordbruket stänger ner helt enkelt i rasande fart. Så det börjar där, om hur kan vi lösa den problematiken. Det gör man inte på en kafferast, men vi satte igång en stor process där som inte riktigt är än. Ja, vem som helst kan ha ett upp, ska säga, så bjuder in till det. Vem som helst kan ha ett upp. Det är bara att höra av sig. Och så fixar vi hållplacket. Ja. Ja, Innolab skulle man kunna säga att upp handlar om att kasta upp saker i luften, alltså idéer, och så få inspiration till hur ska vi ta oss an det här problemet, som i Innolab kan vara nästa steg, där man jobbar mer med fördjupning, och då är det workshopformat, och då jobbar vi väldigt tydligt med att tillvarata gruppens kompetenser och kunskap, alltså co-creation och kollektiv intelligens är liksom nyckelingredienserna är för hur man tar sig an problem och utvecklar lösningar. Det är väldigt spännande. Nästa. Sen har vi ett nätverk som heter Emellan. Och ett nätverk som brinner för att göra möten roligare och mer effektiva. Så det handlar om att med hjälp av teknik ha bättre möten, kan man väl säga, och förlänga möten så att man innan mötet och efter mötet är aktiv med de saker som mötet gäller. Nästa. Vi har ett makerspace. Och makerspace är väl det tydligaste exemplet på att alla de här aktiviteterna som vi har listat här innan handlar ju väldigt mycket, det måste ju bli action så fort som möjligt, och makerspace är ju verkligen där får händerna och gärna jobba ihop, och det gäller så fort som möjligt att börja visualisera eller bygga en prototyp eller vad det är av det man håller på med. Så det är ett jättebra ställe, det heter Casta Makers, och jag vet inte om ni är familjära med makerkulturen, men det är som en verkstad där konst, teknik och hantverk möts och digitala. Så att det kan vara att man målar och ritar, men det kan också vara att man programmerar eller använder 3D-printer och så vidare. Men det handlar i alla fall om att bygga prototyper eller att gestalta saker, kan man säga. Och den är givetvis, som allt annat, är till och med det är öppet. Så är ni sugna på att titta på vad nu makerspace är, så är det bara att kontakta oss. Nästa. Jag tror det är klart. Vi älskar problem, gör vi. Och i synnerhet, om vi trycker en gång till, så älskar vi ju andras problem. Då gillar vi mer än våra egna. Och det är ju problemen som är... Man ska ju ägna tid åt problemet. Vår reflex är ju att vi går på lösningar direkt. Ja, men det här är ett problem, och så börjar man rada massa lösningar. Så här skulle vi kunna, eller så gör man så här. Men då hastar man ju iväg. Det är problemet som är viktiga. Det är det där vi kan hitta information för att skapa lösningar. Så därför älskar vi problem och spenderar mycket tid med problem. Ja, och man tar hjälp av varandra. Ja. Det är det som är poängen också. Att man inte sitter på sin egen kammare med problemet.